Ja, välkomna tillbaka till Crusader Kings 2 med mig, Basse, från Öppet Hus-gruppen. När vi slutade senast så hade precis vår kung Rincewind, gått och dött. Och det här är då hans son som vi spelar som nu. King Death of Sweden, hans far här då, King Rincewind the Able, dog vid den mogna åldern av 71 år efter att ha styrt Sverige i uppåt en 50-60 år skulle jag... Nja, 50 kan vi säga, 51 år ungefär. Mycket imponerande ändå. Och nu med vår nya kung så har vi ett antal saker vi behöver göra. Vi behöver pick an ambition, pick a character focus. Vi behöver se till att han blir gift för att säkra ättens fortlevnad. Till exempel, vi kan börja med ambition och då är det ganska lätt. Vi kan ha att han ska ha ambition att gifta sig. King Death desires to get married. Så, det är hans ambition nu. Och den kan vi uppfylla genom att se till att han blir gift. Och då gör vi så att vi kollar om vi kan arrangera ett äktenskap med någon lämplig person. Allianser, den blåa flaggan här indikerar ju att man får en allians med giftermålet. Det är bra. Här har vi då prinsessor av Bysantin. Bysantin är ett stort imperium. Vi kan ju kolla lite på, innan vi gör det här, vi kan ju kolla lite på världskartan när vi håller på. Bysantin är ju här då. Mäktigt stort imperium, men tyvärr lite långt bort för att vara relevant för oss. Vad mer som har hänt här i världen? Det mest intressanta är väl kanske att Frankrike håller på att ätas upp av England och delvis av tysk-romerska imperiet. Små inbrott här och där, lite i norr, lite i väst. Och att det här är väl Britannien. Jag tror att det är ett annat namn på Britannien. Jag misstänker att det kan vara... Ja, jag vet inte riktigt. Men att Britannien verkar i alla fall hålla i. Och här ute i öst så har då Rus lite splittrat och det är en massa småkungadömen här. Och i söder så har Fatimidimperiet lite problem med någon form av seljuk-utbrytning. Och så är Persien faktiskt fortfarande en spelare i det här skedet. Det blir intressant sen när mongolerna kommer från öst och bryter in. Men det är ett bra tag till. Sverige här är ju tämligen nu konsoliderat, eller vad man ska kalla det för. Målet här skulle kanske vara att i första hand försöka få mer av Finland innan man ger sig på Norge eller Danmark. Finland är ju en tribal states i det här läget fortfarande. Men King Death här då, 16 år ung, behöver gifta sig. Bysantin som sagt är bra men långt bort. Vi behöver kanske någon som är lite närmare. Här har vi någon prinsessa i tysk-romerska imperiet. Det är bra, men hon är ju tyvärr då bara 6 år gammal. Det är alldeles för ungt, för då kommer det dröja 13 år innan den där alliansen går igenom. Vad har vi för allierade idag? Vi kan ju kolla. Vi har bara interna allierade. Norrland, alltså sådana av vår egen dynasti egentligen. Vi behöver allierade utifrån. Och det ser ju inte sådär. Här har vi en skotsk prinsessa. Det är ju intressant. Skottland är ju relativt nära. Hon är då tyvärr maimed. Hon är lemlästad av någon anledning. Gör inga underverk för hennes health. Hon är avundsjuk, men sen har hon rätt bra traits också. Ödmjuk, temperate, honest, brave och rätt bra martial skills överlag.
En stark kandidat skulle jag säga. Har vi en engelsk prinsessa? Rättvis, stolt, snäll och givmild. Rätt bra. Och England är ju visserligen just nu vad det ser ut som lite uppbundna i någon form av inbördeskrig. Men England är en stabil spelare kan man säga i det här spelet. Också en stark kandidat. Har vi en dansk prinsessa? Hon har claims på Danmark. Och en allians med Danmark vore ju inte helt fel. Och det finns dessutom en dansk prinsessa till här med desto fler traits. Men den där traiten att man är mastermind, alltså en teolog av Guds nåde, gör tyvärr ett minus på fertiliteten och minskar chansen för avkommor. Så den är inte så jättebra för oss i det här läget. Jag tror att den här danska prinsessan skulle kunna vara något faktiskt. Vi testar det. Och så ska han ha ett fokus. Och i nuläget så har vi ligger under vår domain size limit. Så vi behöver inte nödvändigtvis ta ting här uppe om business eller rulership som ökar på stewardship-traiten som ger mer möjligheter till personliga ägor, personliga egendomsholdings. Istället skulle vi kunna ta något intressant som seduction eller intrigue. Men jag tror vi kommer att köra war faktiskt. Det ger bland annat möjligheten till dueller, vilket är ganska intressant. Den tar vi. Jag kan nu duellera Duke Leopold of Verona. Oklart varför, men han är av någon anledning någon form av rival. This is considered dishonorable and people might be upset about this act. Man kan alltså challenge Duke Leopold to duel to uphold your honor. Jag vet inte vad han har gjort faktiskt. Han har rival som är min nephew. Han har gjort någonting mot min nephew uppenbarligen. Known murderer. Får jag gissa att han har någon släkting som har blivit mördad. Hans morsa blev mördad av Bishop Ulderich of Fawley. Men det är ju inte han. Nej, okänt för mig. Jag kommer inte att duellera honom i det här läget. Nu sätter vi igång. Speeda upp ska vi se vad vi får för svar på det här giftermålet. Förslaget. Blessings upon you and your house. I accept your suggestion that King Death and Princess Karin, the Karin, get married. Och då har vi uppfyllt ambitionen att gifta oss. Och då får vi lite prestige för det. Vi har också byggt lite stall i Läckö. Vi skulle kunna se om vi kan bygga någonting mer. Nej, det kan vi inte. Vi har inte teknologi eller pengar till det. Nu kan vi välja en ny ambition då när vi har blivit gifta. Queen Karin of Sweden. Ny ambition skulle kunna vara till exempel att få en dotter eller få en son. Vi väljer son i det här läget för att då får man mindre min. I det här spelet så har ju kvinnliga härskare ett inbyggt minus. Vassallerna gillar manliga härskare bättre än kvinnliga. Det är bara så det är här på medeltiden. Vi ska också ta en titt på vad vassallerna tycker om oss egentligen. Det är inte alltid lätt att vara ny kung, men de flesta är in the green. De verkar gilla oss. Det är lugnt. Det är väl inga factions på gång, nej. En lugn övergång kan man säga från King Rincewind till King Death. Som ju för sig hade ganska många år på sig, ska vi säga, under Regency. Jag tror att han var 3 år eller någonting sånt när hans far gick bort. Det var nämligen 13 år sedan, så det bör stämma rätt väl. Många syskon här finns.
Men det är alltså han som är kung av Sverige. Och en tanke här är väl att... vi ska se vad vi har för claims. Vi har Bern och Duchy of Lower Lorraine. Men det är ju inte för någon av oss... Det är ju inte för oss själva vi har de claimsen. Så nej. Frågan är, skulle jag kunna förklara krig mot dig exempelvis? Holy War för Satakunta. Holy War går ju alltid att lösa. Men då får man ju stå ut med att alla andra... ens fiendes trosfränder kan rycka in och hjälpa till på den sidan. Och i nuläget så har vi ingen... armén är inte riktigt fulltalig, de behöver återhämta sig, så nej. Vi tar det lite lugnt med krig till en början. Allra helst vill man ju ha någon ättling och så vidare innan man ger sig ut på fälttåg. King Death då, som bara 16 år gammal, har potentiellt ganska många år framför sig som kung. Då ska man ju egentligen försöka spela lite safe och inte göra honom till någon form av tyrann eller oomtyckt bland vasallerna. Oj då. My courtier princess Euphemia of Hungary has just informed me that patrician Holmger of Henum tried to recruit her in a scheme to seduce my wife Karin. That randy old goat. Och då blir vi alltså bittra rivaler. Men den här patricien, han är väl... ja, han är på Gotland. Nu har jag alltså möjligheten att utmana honom på duell. Misstänker jag. Jajamän. Vi gillar inte varandra alls. Vi är rivaler. Men jag tänker inte ge mig in i någon form av duell. Min marshal är... ja, sådär. Och jag har fortfarande ingen arvinge. Skulle jag dö nu så är min ättling... min brorson av... någon anledning. Ja, just det. Vi har ju den här yngsta barnet över allt. Och då är det alltså inte någon av mina bröder, utan mina bröders barn då som yngst, som ligger i närmast i tronföljden. Och min förmyndare då, vis nog, har minimerat Crown Authority, och jag kan inte ändra, man kan ändra det en gång per härskare, och i och med att det har ändrats en gång under min regentid här nu som King Death, så kan jag inte höja den. Jag har ingen möjlighet att påverka detta. Jag kan ändra succession laws, men det är inget som är bättre för mig egentligen, så det är bara att köra på det här. Det finns en liten diskussion om det här med att äldsta barnet eller yngsta barnet är bäst egentligen. Det finns en poäng med att ha yngsta barnet, för att när du väl har fått ett riktigt bra barn så kan du välja att sluta få barn i det här spelet. Du kan ju till exempel skilja dig från din hustru eller döda henne. Så får du inga fler barn, och då är det den sist för det här som blir din ättling. Kan man diskutera vilket som är bäst. Men det funkar i alla fall, tror jag. Bara man inte får för mycket barn. Och som i senaste fallet, du har en 71-årig kung som går död, som har en 3-årig son som är arvinge. Det är inte jättebra. Man bör sluta med barna allstandet någonstans där. Vad har vi i Gripson? Ska kunna bygga kanske? Training grounds. Pengar rullar in, ja då, rätt så bra faktiskt, 21, ja, 20,50 i månaden. Lite drygt. Det är inte så jättemycket möjlighet att bygga, för att just nu har vi ju bränt mycket pengar på training grounds.
Gripsholm. Det får ticka på lite. Det är någon form av inbördeskrig här i Finland som är rätt intressant. Som jag hade kunnat utnyttja om min armé inte hade varit helt utslagen av diverse vinterkrig. Vi har... en hel del inbördeskrig, förutom England då och Finland så är det någon form av pågående konflikt här i Estland. Och av någon anledning verkar det norska kungasätet ha flyttats till Jaltland här. Eller King Paul. Härskar. Hans pappa då, King Paul the Devil. Det är ju ett rätt intressant tilltalsnamn. Jag vet inte riktigt hur man får, men det är säkert någon form av satanism inblandad i detta. Slayer! Nej, jag vet inte. Jag är ju mer av en syntare. I grund och botten. Även om jag lyssnar på nästan allting. Nästan är nyckelordet där. Ja, tiden går här. Det händer inte så jättemycket. Jag väntar på att min militärmakt ska... Raiders and the Chief have arrived to pillage. Återigen... Rövarband. Jag skulle kunna samla mina vasaller för att göra ett motangrepp. Ja, just det. Då samlas det vasaller där. Men de är ju mycket färre. Eller rätt dålig moral när man samlar upp dem från början. Så det var ju en given defeat. Tänkte jag inte på att jag borde ha hållit in kontroll där för att... undvika att raisa mina levis där det finns fiende. Ja, just det. Jag har en court chaplain här som håller på att kommentera folk i Ångermanland. Jag ska bara kolla på min court och se så att den ser hyfsat skapligt. Ja, det är kompetenta människor. Grund och botten. Och nu börjar mina vassaler gnälla för att vassal levis race too long. Jag har bara haft dem igång en jättekort stund, men de är snabba på att gnälla. Du är fullt tillräcklig för att slå ner det där. Ni kan disbanda. Ännu en konvertit. Det är kul att Court Chaplain gör någon nytta. Och de där är för få för att kunna... effektivt belägra. I vilket fall. Och där är de. Borta. Nu spänner vi dem. Så kommer de förhoppningsvis sluta gnälla om ett par månader. Fate smiles upon me. My wife Karin is pregnant. Bra, då kanske vi har en ättling på gång. Så vi har för möjlighet att bygga ut nu när vi har fått in lite mer pengar. Det är teknologin som spökar. Här har vi då stall. Vi kan göra training grounds där också faktiskt. Har vi någon teknologi att investera? Ja, vi har faktiskt heavy infantry till exempel. Och town infrastructure, church infrastructure. Trade practices tror jag. I det läget. Pengar in är bra. Nu borde den här försvinna när som helst. När det går en månad så försvinner. Sådär. Nu är de inte längre missnöjda. Och det här finska inbördeskriget verkar ha slutat också.
My liege, I implore you to send me to another province. The nitwits of Södermanland have already cost me an arm. I don't want to lose any more limbs just because they don't know the back from the front of an arrow, your humble marshal, Duke Tord of Jämtland. How can I wage war with these peasants? Då blir jag som min marshal här, maimed. Klantarna i Södermanland har tydligen lyckats klanta till ordentligt under någon form av träning. Fler raiders. Det börjar bli lite pain in the ass på de här faktiskt. Frågan är om vi ska försöka erövra. You have a new heir. If your character dies now, you will play as Ketilmund Death's son. Det är alltså, jag fick en son här. Tvillingsöner, tydligen. Han får också heta Death. Och Rincewind. Training grounds has been built in Gripsholm. Castle Shipyard känns inte så prioriterat i nuläget. Då kan jag välja en ny ambition. Ja, en dotter kanske. Sen får det räcka tror jag med barn. Nu har vi två. Oj då. Han är också härlig och ill. Min son här är sjuk. Men min den förstfödda tvillingen här, min arvinge, Prince Rincewind, är inte sjuk. Vi får väl se. Först ska vi slå ner det här, satans plundrarna. Det är ett mycket intressant koncept, skulle jag vilja påstå. The cook had prepared a magnificent meal with lots of different fruits, various kinds of meat, plenty of freshly baked bread and several mature cheeses. I satisfied my hunger with bread and water, temperate and bartrate. Jag fick den inte dock. Jag hade 45% chans att få den. Kan vi spända dig? Fortfarande, jag tänker fortfarande inte duellera. Inte förrän min arving är något sån här mogen för att ta över. Alltså jag är bra sugen på att anfalla. Det är Estland. Holy War for Estonia. Hur är min militär? Den är nästintill återställd. Så faktiskt, jag har tröttnat på de här raiderna. Det här tänker jag försöka ta nu. Dansken tror jag inte vi behöver. Vi får se. Kanske sen. Nu är det dags att raisa trupper. Ni är så få så ni kan disbanda direkt. Då får vi se vem man kallar in. Satakunta är redan med på hans sida. Det är den här delen av Finland. Oj då. De är några stycken där faktiskt. Ja, de har inga pushovers i det här läget. Vi behöver nog ha några här faktiskt också.
vi skickar in lite olika trupper här. Ska belägra det. Vår förstahandsmål är att ta den här provinsen, Kemi. Han har fått in fler. Förutom Sata Kunta är det Karelien och Kola. Så att nu är även de här med på hans sida av kriget. Men jag tror inte det kommer att spela någon större roll. Bor Discworld since to kill Prince Rincewind of Sweden. Det kan du försöka ge fan i. Vi har bett han sluta med den plotten redan. Jag har ställt in det här ju. Att min Spymaster per automatik ska försöka kväsa alla plots. Så förhoppningsvis, ja, han verkade överge den plotten där, ja, som den här symbolen försvann här uppe. My work in Somi seems to have come to fruition. By bribing, cajoling, extorting, threatening and forging documents, I have managed to fabricate a claim on the high chiefdom of Sata Kunta. Use it! Det kostar massa guld och prestige, men det är det värt. Nu har jag då en budget deficit. Som kommer att ta tag och äta att få tillbaka, men jag har ju lyckats fabricata ett claim. Jag ska skicka min chancellor till Danmark istället för att försöka förbättra våra diplomatiska relationer. Så jag har ett claim på Suomi, tror jag. Som jag kommer att använda när det blir läge för det. Nu slår jag dem här på Åland. Ganska stora landområden som jag krig med mig, men lyckligtvis är de ju bara tribes i stort och mångt och mycket. Det här budgetunderskottet är, lyckas vi beta av bit för bit. Livonia är också med mot mig. Det är nu totalt 4 härskare som står mot mig i det här kriget. Det är som med Holy Wars, som sagt. Det var den siegen klar. Kan vi börja arbeta oss neråt här. Och där är Suomi klar. Då har vi inte så väldigt många trupper kvar. Men vi kan ju göra ett försök och slå ner dem på Åland då. Där har vi en... Min nephew här fick en son. Han är också rätt nära tronen, tror jag, i tronföljdsordning. Vi ska se om det här går något sån här väl. Nej, det går. Ja, det går. Och du är på väg tillbaka till Suomi. Nu förföljer vi dig dit. Och här kommer den stora med. Det var inte så bra. Vi kanske behöver be danskarna om hjälp i alla fall. Of course I will honor my obligation and answer your call to war. Och då har vi alltså fångat någon under ett slag och kan förmodligen, eller kanske förhoppningsvis, få en lösensumma för honom. Och ett bondeuppror i Nyland. Men det passar alldeles utmärkt, för de kommer att göra uppror mot närmsta armé som befinner sig på ytan. Och det är då den här estniska armén. Sata Kunta. Jag går hit och jag tänker helt enkelt anfall. Anfall är bästa försvar.
Det där gick inte så bra. Inte alls så bra faktiskt. Omgruppering hemåt. Aj då. Omgruppering hemåt som sagt. Tyvärr hann de ifatt oss. Och dödade oss riktigt ordentligt. Svenska armén är nu tämligen decimerad. Men jag har ju som tur var danskar på min sida. Som här nu stiger land med 4-5 tusen man. Och förhoppningsvis ska göra processen kort med de här estniska erövarna. Hålla på och kalla in allierade i kriget, va? Det kan jag också göra. Hålla på att ta tillbaka kemi. Väl. Jag kan också raisa fler trupper. Och mina danska vänner här gör processen kort med allting de stöter på. De verkar ha samlat allting i en stor armé. Det kanske hade varit ett bättre drag. Även för mig. Dangerous factions. Elective succession in Sweden. Det tycker då Duke Astrid Whisperer av Bergslagen. Jag tycker att du ska sluta med det där. Du får pengar av mig för att gilla mig mer. Så kanske du slutar hålla på och försöka göra saker som jag inte gillar. Det gjorde den också. Den factionen försvann. Lika snabbt som den uppstod. Ångermanland är numera katolskt. Då har er faktiskt hela mitt rike. Ja, inte de här två provinserna. Du kan få åka till Nyland här och konvertera folk. Och min warscore sjunkit. Den var uppe i 50% och ner 25%, men det beror på att jag förlorat den här provinsen som faktiskt kriget i grund och botten handlar om. För de har tagit tillbaka den. Vilket vi snart ska försöka åtgärda. Att belägra den igen. Det är ju höst och vinter här så att trupperna går rätt fort. Nu har vi en warscore på 75%. Kan vi tvinga igenom en slags... Nej, han vill inte ge sig än. Och nu har de en väldigt många män där igen. Jag vet inte vad... Jo, danskarna är också på väg till samma ställe. Jag vet inte var han får alla trupper ifrån, den här estländska härskaren, men han verkar ha outtömliga resurser. Det där är inte mycket att hänga i julgranen alls, så man kan bli väldigt spända direkt. December. Tuffa vinterförhållanden.
där är frugan återigen David. Jag tror vi ska göra en strategisk reträtt faktiskt. Vi är inte så många, tyvärr. Your daily routine involves repeatedly swinging your blade at a training dummy. However, you can only learn so much from fighting an inanimate enemy and the practice gets dreadfully dull after a while. I could use someone to train with. Skjalg. Become close friends. Ja visst. Det är trevligt att ha vänner i det här spelet. Death is afraid of the dark. Ridicule him, that should do it. Då blir han 50% chans att han blir slothful, alltså lat. 30% chans att han blir argsint och 20% chans att han blir feg. Try to address the causes of the fear. Trusting, diligent eller craven blir han då. Eller let him handle it alone. Då blir han craven, diligent eller cynical. Och den här är då den bästa. Trusting är inte så jättebra. Diligent är väl okej. Testa det. Diligent. Mycket bra. Den danska kungen måste ju fullkomligt älska mig nu. Ja. Mycket bra gjort, herr diplomat. Kan fabricate ett claim där också när den håller på. Vi kan dispanda dig faktiskt. Och försöka... Den här armén kommer att ställa till problem för mig. Satakunta, han går ditåt. Men än så länge tickar ju årskålen i min fördel. Så länge jag har Kemi. Ja, han skickar en del till Kemi också givetvis. Dock frågan, nu har jag ju lite mer att komma med kanske. Och så kommer kanske Danmark med lite till, kan man ju hoppas på. Ja, 4 skepp, det är ju inte så mycket att hänga i granen. 26 skepp däremot, det är desto mer. En sån till! Nu kan jag säga att jag tror att det räcker med barn redan. Request. Kan jag skilja mig? Nej. Jag behöver ju en allians med Danmark fortfarande. Ja, vi får nog helt enkelt stå ut med den ett tag till. Commander, antar jag. Bo. De är ju många, alltså. Ta den här istället. ...92% war score. Nej, han är inte redo att ge upp än. Kanske kan smasha dig lite. Min steward har försvunnit. Du där är rätt bra. Collect taxes. Ja, tack. Och där tappade vi... ...från 92 till 20% war score. Nu
vill också mycket pengar, så den frågar om vi kan anlita lite legoknäktar. Om vi sticker tillbaka till Uppland med dem. Ja, min fru dog. Lunginflammation. Det där har löst jag sig självt. Men då är inte längre Danmark min allierad. Nu får jag lösa det här själv. Fast den är fortfarande på min sida. I det här kriget i alla fall. Skulle alltså min kung Death här gifta om sig. Han har dock redan 3 söner, så det finns ingen anledning att behöva skaffa fler. Då kan man ju försöka hitta någon överårig person att gifta sig med som inte längre kan få barn. Till exempel. Vi kan ju gå på age här till exempel. 40 är det äldsta. Då är det man i teorin fortfarande möjligt att få barn i det här spelet. Jag tror att det är upp till 45. Vad har vi för allierade här? Vi kan få... Duke Mikkel av Jylland. Ja... Jylland är väl inte det sämsta. Nu ny fru på gång. Vi kan stanna där faktiskt. Så ska vi se om vi inte kan... Swedish Holy War for Call has ended inconclusively. Cause a spell is no longer valid. Nu händer någonting. Jag vet inte vad. Han bytte han religion. Han har en annan religion nu. Okej. Okay. Ja ja. Det var ett ganska misslyckat krig. Men jag tror att det kan ha gjort det lättare på sikt, för att nu är han en helt annan religion den här. Som inte delas av så många andra i närheten. Det är de här röda som har samma, men då slipper jag förmodligen ha att göra med Finland om jag skulle förklara krig. Och på samma sätt så slipper jag ha med de här att göra, misstänker jag, om jag skulle förklara krig och vilja... ta Satakunta. Så det är ju bra. Faktiskt. Men. Det är ju någonting för en senare video tror jag. Jag tror att vi slutar där. Efter det här misslyckade kriget. Nu har vi rätt mycket pengar också. Vår del investeringar att göra. Och tronföljden skulle jag vilja påstå är säkrad. Så till nästa gång. Ha det bra. Tack.